håller du på med? Sluta! Hallå! Hallå! Andra hålla, andra hålla. Windscreen. Ja, den blir jättebra. Tack Nancy. Ja, ja, ja. Hej. Hej. Vad heter du? Jag heter Carola. Vad heter du? Jag heter Annette Salemasson. Kan du sitta still, hålla tyst? Vilken skitgrej här. Erik, finns det någonting som har påverkat dig mer än ett fordon? Hallå, vi har tv-inspelningar. Du snackar skit! Nej, här kan du inte köra, det ser du väl. Du snackar skit!